Fagerholm, Basenji, Samojedhund, Svensk lapphund, Lapsk vallhund, Eurasier, Keson, Chow Chow, Isländsk fårhund, Shiba, Japansk spets, Tysk spets, Mittelspets, Västgöta spets, Polengo, Portugues, Lisa Pequeno, Pomeranian. Och det var då våra finalister ifrån grupp nummer 5. Som inte blir utplockade just idag ska naturligtvis också ha ett stort tack och en varm applåd för att ni har tillbringat denna lördag här med Gotlands Kennelklubb. We would like to have best of breed winners from group 10 to collect ring number 2 for prejudging, please. Och då tackar vår domare av de hundarna som inte blir placerade, och ni ska naturligtvis också ha ett stort tack och en varm applåd att ni har stannat i dagens finaler här. Det är alltid roligt att det är många hundar i alla finalerna här.
Kommer då katalognummer 1258, den Vesibiris Laika, internationell estnisk, lettisk, norsk, rysk, polsk, slovensk, Iritysch. Ägare där är Vadmin Balban från Sankt Petersburg, och det är i Ryssland. På tredje plats kommer katalognummer 1264 av den, på den går portugues Lisa Pequeno. Finsk, norsk, svensk utställningskampion, svensk kvinna 19, Melomis, Believe It or Not, ägare Susanne Segersten ifrån 400. Och då kan ni påbörja ett litet ärvar här, och det vill vår domare. Och på första plats kommer idag katalognummer 496 av den, Västgötas spets. Dansk vinnare 18 namn, norsk, svensk utställningskampion, Kärradalens Jullan Jäntunge. Ägare Susanne Hedelius ifrån Båstad. Och det innebär då att på en hedrande andra plats så har vi katalognummer 472, och det är en tysk spets, Mittenspiss. Rindermans Muni, ägare Harriet Persson ifrån Sunne. Och det innebär då att vi har en Västgötaspets till dag.